Ja, men hallå där alla barn och flickor och pojkar och allting. Det är Hasselutten och jag bjuder er på ännu en live commentary här. Jag spelar medaljen av ära och jag har ingen mindre än, vad fan är detta för mode? Vad fan är det jag pist? Ah, ja. Men i alla fall, jag har min bror med mig idag. God morgon! Han har sin yxa. Aj, vad fan! Ska du det liv? Ja, fan! Nej, nu blir jag pist! Nej, nej. I alla fall. Vi spelar alltså live här, medaljen av ära. Och ja, vi tänkte jag skulle snacka lite om Black Ops 2 idag, för spelet släpps ju när som helst nu här i dagarna. Och ja, vad tycker du om Black Ops 2, Aram? Ja, det är väl ett annat kod. Same shit, different day. Ja, lite så känner jag väl också, men är det någonting du är sugen på? Vad är det liksom? Ja, det är ju Squad Nas som vi sitter ner i hjärtat alltså. Ja, det är liksom det enda mode som de känns som de har liksom byggt vidare på. Oh, jävlar. Men, för liksom, kampanjen har varit samma stort sett som COD 4 och multiplayen har haft små, små förändringar, men stort sett varit samma bas som COD 4. Ja, men Nazi Zombies har de i alla fall byggt på. Liksom lite som man i alla fall tyckte att det var intressant varje gång. Ja, det är annorlunda. Ja, men samtidigt så har det bara funnits i två COD-spel, va? Mm, yes. Så att det kan ju vara det också. Ja. Det kan vara uttjatat det med. Oj, oh shit, vad håller jag på med? Det är liksom väldigt små förändringar på COD-spel mellan åren. Och om man jämför med andra spel som Mellofon till exempel, så är det stora alltså förändringar mellan detta och Mellofon 2010. Så. Ja. Så många andra spel gör ju med sina, någonting med sina spel, vilket jag inte tycker Activision gör. Nej, det är liksom, de utvecklar ju spelen liksom. Ja. Men ja, Activision är sega med det. Jag tror så länge de tjänar pengar liksom, så är de jävligt nöjda. Ja. Och det gör de ju helt klart. Ja, P-tarna bara, Black Ops 2, yeah! Vad kan man trickshotta i Black Ops 2? Ja, det kan man, oh yeah! Kommer du ihåg den här ragen som kom i Black Ops 1 när man inte kunde trickshotta? Eller är det den med sniper? Så sån här Optic Pirate upp sån här video bara, alltså grabbar, om ni vill quickscopa, köp inte det här. It's funny because it's true. Nej, det var så jävla roligt, seriöst. Ja. Men ja, jag vet inte, Black Ops 2, du tänker köpa det eller? Ja, jag kommer nog köpa det trots allt, för kod och det är alltid, alltså man har alltid, det är underhållningen då. Ja. Ja, men jag kommer nog faktiskt också köpa det. Inte för att, alltså jag vet inte varför man köper det egentligen, man känner sig så jävla lurad varje gång. Ja, det är sant. Man känner... Spel en vecka sen bara, ja, vad fan vilket skitspel, liksom. Ja. Men det är egentligen inte så jävla... Nej, alltså, det är inte så märkvärd liksom. Nej, egentligen inte, men det är vanligt, nästan lite en vana att köpa det spelet nästan. Jag vet inte varför. Då har de helt enkelt lyckats med sin marknadsföring. Men nya, de snackar om det här i alla fall, nya killstreak-systemet de har. Ja, scorestreaks. Ja, men det har ju liksom det här spelet Medal of Honor nu haft sedan 2010. Ja, precis. Det är liksom inget nytt alls, men för dem är det liksom bara, it's a new, brand new system. You cannot imagine how good it is. It's so cool. Det är bara, och alla P-talarna kommer i brallan liksom. Alla P-talar bara, det är helt nytt! Men det är verkligen så, Call of Duty är ett P-talsspel. Nej, det ska jag egentligen inte dra alla över en kant liksom, men det är ju älskat av, alltså det är, de har en stor mindre audience liksom. Ja. Det har de. Ja, inte för att det är något dåligt egentligen, men varför tror du att det är så egentligen? Varför? Det är lätt spel att spela, alltså vem som ska spela Call? Ja, det behövs nästan ingen skill, om man får säga så. Att vara bra på det krävs fortfarande skill, men alltså att spela spelet är en annan sak. Ja, okej, okay, det kan vara sant. Liksom, sett dem i CS så ser om de har någon chans. Jag tror det, ja, och... vad fan håller jag på med? Åh, jag bara dör om och om igen nu. Jag kampar, jävlar. Men, alltså, tror du att Black Ops 2 kommer liksom vara bättre än exempel? Vilket är ditt favoritkodspel förresten? COD 4 är ju en classic. Ja, helt klart. Jag måste nog säga att eftersom jag spelat det mest så är det faktiskt MV2. Ja, men MV2 var också bra. Ja, det var det faktiskt. För mig var det dock COD 4 som är liksom diamanten. Ja, det kan jag tänka. Men, det är samma. Men tror du att Black Ops 2 har liksom en chans att slå de här spelen? Det var en chans att slå MV3, för MV2 sög dick. Ja, MV3 menar du va? Eller sa du? MV3 menar jag, oj förlåt. Ja. MV3 var ju inget speciellt kanske, nej. Men jag spelade ändå hyfsat mycket, men det var mest bara för att det fanns nästan inga andra spel liksom. Så att, Battlefield 3! Nej, men det var inget spel för mig, känner jag. Just, jag är inte så jävla glad i just fordon. Fan, jag blir penetrerad! Tysk jävel! Oh, men, jag spelar så jävla dåligt i den här matchen, ni får ursäkta. Alltså.
Det blir så jävla pist, jag vet, men... Grejen är att jag kommer i alla fall inte missa i vilket fall, för Nasa, det ser riktigt bra ut i Black Ops 2, det måste jag säga. Ja. Det gör det faktiskt. Massa nya modes och... ja, det är mycket som gjorts där. Oh shit. Så det är i alla fall en sak som kommer bli riktigt bra. Ja, man hoppas ju. Jag hoppas att det gör någonting bra liksom, men jag tror inte att det blir... Just nu är det så jävla mycket liksom... Nu verkar det så jävla coolt och sånt, men... jag tror liksom, om en månad så kommer alla säga samma sak som de andra kollen liksom. Ja. Att fan, allt det här klagandet liksom. Och så säger de också, ingen ut, ingen last stand, ingen martyrdom. Men sen säger alltid något nytt böget skit ja, som kom. Ja, precis. Det var ju nästan så lite MV3. Noob-tuben försvann. Men istället ja. Så byttes det ut liksom mot en MP7 eller Open Kill Streaks liksom. Ja, eller de sa också i den här presskonferensen, bara fuck last stand, och så hade de final stand i spelet. Sen ja. Bara fuck martyrdom, så hade de den här dead man's hand, vet. Ja. Ja, liksom de sitter ju bara och ljuger när rätt i ansiktet. Så jävla episkt. Kommer du ihåg Black Ops 1 då, när de skulle visa upp kampanjen? Och så visar de den här helikopterserien, om ni minns det från Black Ops 1. Ja, just det, ja. När man får bara, man får köra helikopter. Ja, ja, ja. Och den är ju, det var ju bara för jävla kul. Så bara, det är bara klicka höger vänster. Ja, och de bara, in Black Ops 2, you will be able to control your own helicopter. Oh shit. Och bara, fuck you. But it's so brand cool. Alltså, oh! Och det jag störde mig på mest i Black Ops 1, det var att de sa att det skulle vara så här gore, som i World at War. Och ni minns i World at War, Call of Duty, så var det så att man kunde skjuta av armar och ben och så här. Ja, ja. Och det var ju ganska episkt, om jag säger det själv. Ja, för hasten till att penetrera. Ja, just det. Penetrera är ju min specialitet. Och så sa de att det skulle komma i Black Ops 2, eller 1 också. Och jag tänkte, woho, liksom, fan vad nice. Men det kom aldrig. De hade det bara, de sa att de skulle ha det, men de bara la bara in det i kampanjen, i singleplayern. Jag vet, och där var det inte liksom på WoW heller. Nej, så i singleplayern kunde jag i alla fall liksom skjuta av armar och ben och spränga liksom blod och så. Men i multiplayern var så här liksom sansad och fin och liksom liksom inte alls så som de sa att det skulle vara. Ja. Så att ja, man ska inte lita för mycket på hype helt enkelt. Och Black Ops är ju ett spel som alltid är jättehypat, eller hur? Ja, jo, det är sönderhypat. Och så de här coola trailerna, alltid ser så jävla coolt ut. Ja. Och så har såna här coola scener i kampanj som bara yeah! Men det suger alltid lika mycket dick. Det är roligt att vi sitter här och snackar om Black Ops 2 så jävla mycket skit, och ska vi egentligen köpa det. Jo, lite så är det. Men så är det alltid, det är det som är sjukdomen med COD. Man kan inte släppa det, jävla vad dåligt jag spelar 4-10. Helvete. Men, Black Ops 2 släpps snart och vi ses väl där antar jag. Ja, tror jag. Ja, det var allt för oss. Yes. Hej då och god kväll. Hejdå. God kväll, önskar Sergeant Trehard. God morgon. God kväll.